Jag och Andreas, han är en väldigt god fiskkompis. Vi är ute och bussrar gäddor. Jag har fått 2, han har fått 3 hittills. Men kameran funkar inte i början så jag har inte kunnat filma dem. På våra buzzer. Det var en röd buzzer, va? Ja, det är det. Och jag har en svart. Men jag filmar igenom om det händer något mer. Då filmar man där, va? Fin gädda på kanske 1,5-2 kilo. Nu ska vi göra release. Nu filmar du sen när jag... Hej då. Fin fisk. Ja, jag kan se av det. Där var den. På en gädda och buster. Tog helt perfekt. Klockren. Åh, kolla det köttsåret. Det finns... Det är ju fan nytt. Kolla, den blöder fortfarande. Ja. Den har precis inkommit en fet gäddmadam. Kilot, ungefär. Mm. Fin. Mycket fin. På bussen fin. Såklart. Ska vi ta och release den här? Oj, jävlar! Vad kul! Damn! Nu har vi fått 10 gäddor. Jag har filmat 2 kanske, eller? Ja, nu ska vi fiska igen. Här, ja. Ja. Vart är min ryggsäck där framme? Du, kan du öppna den? Ska vi tugga in där och prova? Vad är det? Tråkigt med sånt där skit för det är fastnat i små. Mm. Fan, då hade jag jävligt till, för jag åkte nog bredvid den då. Men precis... Nej! Jag tror jag filmar den. Jag fick hugga på film.
följde efter. Den var så ganska stor så. Har du? Gött, hugg. Hugg på film. Ska jag ta det? Ja, jag filmar sånt. Ska vi bara ta och släppa in den här snabbt eller? Nej. Jag får det där gapet. Tack för den! Kolla armen. Åh, men fan vad kul! Och så hade jag en på här.